tittar på Peter Forsberg, stilstudien. Och så kommer den här, titta. Skridskofinten, och det är Chardin som är en världsback. Cavs have taken a 3-1 lead. A dish to the side. Watch this pass by Peter Forsberg. A saucer pass that landed right on the tape of Chris Drury. And then...